Välkomna till det fjärde avsnittet i serien All Kids Achievements i Lucky Islands. Och idag tänkte jag att vi skulle börja med att vinna med Archer-kittet och sen får vi se om vi hinner de här två också. Okej, så Archer-kittet kör vi med. Och eftersom julbanorna har kommit så tänkte jag att varför inte spela på en av dem? Så här är vi. På mappen Factory. Vi fick ett knockback-svärd, men det kommer inte räcka långt. Jag skulle uppskatta ett bättre svärd. Här kanske. Ja, här kan vi få ett svärd. Tror jag. Oh my god! What? Ta er en titt på det där svärdet alltså. Okej. Sharpness 3, knockback 2. Jag behöver inte ta det där eldsvärdet. Det här är mycket bättre än ett diasvärd. Och så knockback 2. Det är som det här. Fast med full durability. Okej. Vem behöver ett dia-kit när man kan få så där bra svärd från villagers? Jag känner att vi borde gå för den här. Kolla här. Kolla vad personen kommer flyga. Okej. Vi har elytra också så att vi kommer kunna attackera folk från luften. Typ den här. Jag kan splifa den. Och nu kommer han. Han missar den där igen. Och nu tänker han gå in där. Och jag tänker inte gå in där. För då är jag död. Han kommer kunna tre hitta mig med sitt svärd. Så det är ingen idé att gå in dit, tänker jag. Kanske kan gå till dig istället. Fast du har också rätt bra armor. Flyger hitåt, ja. Yes, kom hit. Åh, det här är bara för enkel kill. Trodde jag. Okej. Det här är OP på riktigt ju. Och nu äntligen börjar den där personen röra på sig lite. Kanske vi kan komma tillbaks till dig här. Njom. Nej men. Really? Alltså jag menar jag skulle kunna gå för honom men jag vet inte. Jag kommer säkert dö. Oh. Så har vi lite bättre armor. Oh, okej. Okay. Det är väldigt bra. Tänker nog gå för dig här. Du känns som en bra target. Framförallt med mitt knockback-svärd. Gate! Okej, det är en mot en. Snälla säg att du grapplar dig. Jag vill gärna att han ska komma till mig och inte att jag ska komma till honom. Så är han i samma blocks. Det är ett bra tecken. Det är ett bra tecken. Kanske inte borde bygga så mycket skydd förresten. Jag menar, kan jag locka ut honom här? Då kan det bli bra. Okej. Det var så där lätt alltså. Jag antar att vi återigen har klarat Archer-kittet. Men nu är det dags för kittet Lucky. Vi kom direkt in på den nya mappen. Så det här är kittet Lucky. Två Lucky Blocks. Det måste jag tydligen köpa också. Yes, då har vi gjort det. Jag har inte ens maxat ut hela Lucky Islands shoppen än. Jag skulle vilja gå för någon direkt. Vi har ändå mat. Jag har ändå 8 biffar. De kommer säkert bli räckt i mitten. För jag har ändå ingen armor. Oh. Viktigt. Jag tror det finns järnblock i mitten. Jag är inte säker. Det här är en farlig mitt för att man kan när som helst bli backstabbad. Inte någon är i mitten. Där. Skor. Vi ser vad det där järnblocket är. För folk går alltid i mitten av någon anledning här. Han var här nere. Nej. Det var det inte, nej. Fotsteg. Nej, okej. Det kanske var mina egna jag hörde. Jag kanske hörde fotsteg då. Där han blev cleanappad där. Okej, nice. Vi kom ut därifrån. Han dog. Vänta, hur kunde... Det var min hund som dödade honom. Okej, hundar OP. Fast inte lika OP som katter då, men vi borde gå för någon. Ja. Nej, han dog inte. Okej, nu. Enderpearls, tackar. Du har byggt en liten bas upp där, ja. Nice, och nu ramlar du ner. Jag failar på mina hopp.
Katt. Okej, han kommer överleva där. Tror han. Han tror att han kommer överleva. Det är nice. En mot en nu. Där va? Yes. Du är stacked ju. Det här gör ju saker svårare. Och du hade en automatic bow där också, ja. Nej. Han dödade min hund. I, kom hit. Jag har också en ender pearl. Okej. Och där har vi det achievementet. Sista kittet för idag blir healer kittet. Och i healer kittet får man tre potion of healing. Okej. Instant health 1 antar jag då. Det är ju inte jättebra. Den där instant health 1, den healar typ ingenting. Hur som helst så fick vi bra armor i alla fall. Alltså jag menar, om någon håller på och crittar ut oss, då kanske vi kan ta en del slag med den där potionen, men vi får se, vi får se. Är det någon som har byggt? Han byggde till mitten, men han gick inte till mitten. Det är intressant. Och han laggar jättemycket. Oh shit. Han bara frös där, såg man. Hallå? Ja, tack. Jag bara väntade på min hund skulle... Eller på min katt skulle putta ner honom. Hej, hej. Okej. Det här räckte visst. Skulle vilja ha någon form av movement så jag kan typ enderpearla. Eller så går vi för den i mitten här. Okej, han har ingen armor. Han har en elytra dock, men... Jag tror inte det spelar någon roll. Okej, vi har poison att jobba med sen också. Om vi möter någon med bra armor. Där har vi någon också som vi kan enkelt skjuta ner. Nej. Nice. En double kill fick vi där. Okej, okay, nice one tap. Strength, okej, okay, ja tack. Den där personen skulle vi använda, skulle kunna använda poison på. Därför går jag upp lite här. Så jag har ett övertag. Med high ground, okej, okay, han blev nedskjuten. Rip. Tror vi kan göra så här. Åh, oh, det funkar. Min plan funkar. Yes, okej. Okay. Helt plötsligt är det en mot en. Där är han. Och han är stacked. Skjuter honom så jag får uppmärksamhet. Men vi skulle kunna dricka det nu. Ja, jag menar, jag vet inte om det hjälpte oss direkt, men vi vann. Och vi fick achievementet. Jag skulle säga att det var ganska lyckade games idag, så tack så mycket för att ni kollat. Glöm inte att lämna en like på den här, så ses vi i en annan video. Ha det så länge, hejdå.